Det är lite spännande och lite det är lite speciellt den här träningsrundan. Idag är sista prepareringen inför deras lopp. Det är dags för start. Sjukt spännande, men inte annat. Då är vi inne på träningsrunda 3 för den här dagen. Kygo, han ska gå ut i ett väldigt stort lopp. Och det är Andreas som rider. Han ska rida över loppet också. Håll honom bara glad. Inte för fort. Vi sänk, inte gå långsamt, men ha honom på bättre så att vi börjar reta upp honom lite grann inför fredag. Så går du först och så går Malin tvåa på Behind No One. Jag gillar att de kallar mig för boss också. Jag är ju boss. Kul med Kygo som ska bli ett jättestort lopp. Han är bra, Kygo. Han är väldigt bra. Jag vet dock inte hur bra. Man går och laddar upp med en sån som Kygo nu till exempel. Så går man och laddar och laddar och planerar och tänker ut i detalj hur vi ska förbereda de sista dagarna, sista prepareringen inför loppet. Då kommer man förbereda det sista, se till att alla träningsrundorna är i perfektion. Så när han står där i startboxarna inför tävlingarna så är han så laddad. Han är så redo för att tävla. Han ska må så bra som möjligt i kroppen, mjuk och fin och bara sådär perfekt. Det är Kygo som går först, det är Behind No One som går tvåa. Det är en fröjd för mina ögon att se det. Han är riktigt fin för dagen, Kygo. Och jag är ledig från stallet i helgen. Men jag sitter just nu i bilen på väg till Tingsrydtravet. De kör på neutraltävlingen idag och jag blev tillfrågad att vara där som barnfotograf. Vilket såklart är jättekul. Sen jag började jobba som hästskötare så har det inte blivit så mycket fotojobb. Men det är ett stort intresse för mig. Jag tycker det är väldigt kul att vara fota på tävlingar, speciellt när det är ponnytrav, för bilderna blir oftast väldigt uppskattade sådana dagar och det är många som vill ha bilder. Så mitt jobb idag blir väl att fota alla vinnarna och såklart så många som möjligt av de andra också. Jag är nu framme i Tingsryd och på Tingsryds travbana. Jag sitter på ponnybanan som är på utsidan av den stora milebanan. Det är ponnytävlingar idag och jag har som sagt fota. Jag har fota för den här banan en gång tidigare. Då var det stora slopp och då satt jag där ute. Och nu sitter jag på inplan och är lite rädd för att jag ska skrämma någon ponny. Så jag tänker att jag sitter här medan de värmer så får jag se om de blir rädda för mig. Annars måste jag hitta något annat ställe. Jag vet inte riktigt var jag ska kunna sitta. Men det är snart dags för första start. Så sen kör vi. Mitt intresse för foto är väldigt stort. Det har jag haft hela livet och det är även det jag utbildar mig till. Innan jag fick jobbet som hästskötare så fotade jag väldigt mycket. Det var liksom det jag tjänade pengar på därifrån att jag gick ut skolan. Och det var det som jag sen gjorde fram tills att jag bestämde mig för att flytta ner till Småland och börja jobba med hästar. Så det har inte blivit så mycket fotojobb sen jag började för snart ett år sedan här nere. Men nu fick jag ju fotojobbet på Tingsryd förra helgen. Och de bilderna är klara på datan och jag håller på att skriva ut lite vinnartavlor just nu. Så när bilderna är klara i datan så skrivs de ut
Jag har en på torkning här nere och nu fastnar jag i släden. Sen ska de ramas in med lite ramar och sånt som jag köpt där. Och sen ska jag skicka vidare dem. Så här ser det ut när det är klart. Det är tre vinnartavlor som jag har på. Det där var min första tränarseger, andra tränarsegern och en av ponnysegrarna jag har. Så jag tycker själv det är väldigt kul med vinnartavlor och då, ja, men när man vet hur mycket det uppskattas så är det också kul att göra dem, för ofta så blir folk väldigt glada när de får dem. Köra lopp är lite tvetydigt för mig. Jag har ju tagit licens och börjat och velat köra och vunnit mycket av en anledning. Men ändå tycker jag att det är skitjobbigt och vill helst inte. Ja, då kör vi vidare. Här har ni Rebecca Dahlén. Vi ska lyssna med hennes häst i V75-ans fjärde avdelning. Det är Southwind Queen nummer 1 som är en intressant häst på många sätt. Så det kändes bra ett tag och det gick bra. Och sen var det mer så här att var jag tvåa fastän jag hade kört perfekt, så kände jag ändå att hade en bättre kusk kört hade den fått bättre fart på hästen. Åh gud, det låg bättre redan ut och värme. Jag blir stressad. Det var ju om 2 timmar innan. Är det 2 timmar kvar till första start? 14:45. Jag måste köpa skor också. Då började jag ju dra mig för det igen och nu kör jag inte så mycket för dagen. På slutet har det blivit även att jag tycker att jag lägger så mycket tid, resor och tid och kvällar och så här, på någonting som inte ger mig något positivt. Jag har liksom hamnat i någon tankesätt som när jag vinner ett lopp, det enda jag känner när jag går över mål är att jag lyckades göra mitt jobb. Och vinner jag inte så har jag bara en jobbig bröstkorg. Det blir ångest. Men jag får lite ont i magen när jag kör utan skor. Varför då? För att händer något så kommer vi skylla på att vi körde utan skor. Ja, det är klart. Men vinner hon så kanske det är för att vi körde utan skor. Får jag skylla på dig då? Ja, gör det. Vilket stöd är du? Jag var i alla fall den när hon började alltså, köra mycket sådär och hjälpte till att läsa på. Just nu kör hon ju lite mindre ändå. Det ska nog ändras. Jag vill försöka få bort det, för att hade jag kunnat köra lopp med bara positiv inställning före, under och efter och allt det här, så tror jag att jag skulle vara en ännu bättre kusk också. Vi har kommit upp till stallet igen. Det är jävla vackande på mig. Det är det. Det är inte bara guldiga dagar hela tiden. Det har ju varit lite motgångar också. Han har ju missat en häst och sen var han ju med om en ridolycka. Så att vi har ju provat på lite. Ett av mina svackor jag haft är ju när jag var ute och red med Silviosan. Och hon stack i sken. Hon blev rädd för någonting i skogen. Och jag föll av men fastnade kvar i tyglarna. Den slog en knut, tygen, runt min fot. Så att jag släpades med i flera hundra meter innan min sko föll av. Och under tiden så tappade jag medvetande. Och när jag vaknade upp så visste jag inte vart jag var. Jag fattade ingenting. Jag hade tappat jackan, telefonen, ridhjälmen hade jag också. Den hade gick sönder. Och jag hade inga skor på fötterna heller. Jag kunde inte resa mig för att jag hade brutit benet. Så att jag valde att rulla ner från berget. Och försöka ta mig till närmsta väg. För att sedan börja skrika på hjälp. Det var grannarna uppe i stallet som hittade mig. Jag låg och skrek ute på vägen. Och de trodde att det var fåren som bräkte. Det var deras jakthundar som stod och skällde när de skulle ge dem kvällsmat. Så då ringde de till en ensam tant som bor i sista husen innan skogen börjar.
Men det var ju inte hon. Men hon hade mött mig samma kväll. Och då fattade hon att det var nog jag som hade flygit av. Och då larmade hon. Jag bröt knät, hela patellaleden också. Sen så hade jag 3 ansiktsfrakturer, eller skallfrakturer. Var konvalescent i över 1 halvår innan jag ens började på igen. Men jag var väldigt noga med att jag skulle upp till stallet så fort jag kunde. För att inte bli rädd. Självklart så är man ju orolig. Ja, när han är ute på själv. Det var ju ett vägskäl jag kom till då. Om jag skulle fortsätta med tävlingshästar. Då hade jag 8 hästar. Olyckan har ju påverkat mig framförallt i min träning. Så jag kör mer nu än vad jag rider. Gör jag. Vilket brukar vara mest logiskt när man håller på med trav. Men för mig var det inte det. Nu börjar nerverna att trycka lite på en. Man börjar känna att det närmar sig start. Och oerhört kul ska det bli i alla fall. Vi har gjort det vi har kunnat inför starten. Hade någon frågat mig, vill jag göra någonting annorlunda inför starten? Då hade jag sagt nej. Ingenting. Ingenting alls. Vi är där nu. Nu är det dags att starta liksom. Det ska bli sjukt spännande imorgon. Kommer iväg i Mischa Karls minneslöpning 2019. Snabb ut utifrån nummer 6 Nosa Prince. 6 Nosa Prince. De strax har avverkat den bort till långsidan. Avslutar fältet och gör nummer 3 Mr. Kygo. Avdelning 6 Nosa Prince. Fortsätter där framme som 2 nu. Nummer 9 Sör Antonelli. Mycket bra går nummer 3 Mr. Kygo. Nummer 3 Mr. Kygo har gått från sista häst just nu uppe som 2. Utmanar nummer 6 Nosa Prince som finns invändigt i grönt och vitt. Utvändigt här kommer nummer 3 Mr. Kygo. Andreas Tapia Dahlback på nummer 3 Mr. Kygo går fram och avgör. Ja, segern till Bro Park, segern till Julian McLaren. Vi har en skräll i V64-3 efter att nummer 3 Mr. Kygo har vunnit. Ja, vad säger du Julian? Mr. Kygo. Artisten heter Kygo. Kygo, inte Kygo. Nej. Fy fan, vad roligt. Han gör en fantastisk insats idag. Andreas tuggade så mycket grus han bara kunde i första 1000 metern som jag sa åt honom. Vad menar du med det? Tugga grus? För det låter ju inte jätteskönt. Nej, det låter inte skönt. Och du ser hur han ser ut själv, Andreas. Han, är, ja. Han hade 5 par glasögon. Jag tror inte han har 1 par kvar. Ja, han har ju glasögon där om man ser liksom, alltså på vid nacken, alltså bakom huvudet. Så han byter alltså glasögon mitt i loppet. Ja, han hade 5 par glasögon på sig i början av loppet. Nej, är det sant? Sen går han igenom på den här distansen har han gått igenom nästan alla paren. Han har 1 par kvar på hjälmen som han hade i sista upploppet ner för att kunna, bara för att hålla rent för ögonen. Ja. Och att vinna 3-årings elitlöpning är jättestort. Det är jättemånga vinklar och synpunkter så att man kan känna sig nere. Sen kan det ju vara att man mister en häst. Jag miste ju mitt första föl. Jag hittade ju henne död i hagen. Det var ju en jättetraumatisk upplevelse för mig. Tänkte att jag skulle komma till stallet och få göra mina vanliga rutiner, gosa och skulle ut och köra. Och sen så när jag kommer så är det jätteoroligt i hagen och ser mitt föl vara död. Ja, det är en bild som jag förmodligen kommer få dras med hela mitt liv. Men det är ingenting som man kan föreställa sig känslomässigt och sånt. Det är alla de här händelserna som också gör en starkare på något sätt. Att jag miste henne, men det kom någonting mer utav det. Utan jag blev ju starkare som person. Det är lika som händelsen med Silve Jossan när jag låg medvetslös ute i skogen. Man lär känna sig själv på ett annat sätt. Och det är ändå viktigt. Det är viktigt att ha livserfarenheter med sig för att kunna bygga en bra människa. Genom den här olyckan så kom
både mina föräldrar och jag mycket närmare. Och så kommer jag och mina hästar mycket närmare också. Och det känns som att det var där jag och Silvio Jossan blev ett team. När jag mådde som sämst så hade jag ju alltid Harry. Han var ju alltid där liksom.